It's a DEVE-Schindler, wasn't it? Nah. He went down without us. Hello? No, let's go to the fourth floor. This is probably the third floor. I know this. Here it is. Fourth. I thought it would be on this side. Du passar stoppknappen för i helvete. Jag fastnar den. Jag står ingen mer. Förlåt. Och dörren också, sånt där åker isär. Jo. Jag ska veta hela turen. Om jag har tagit en hel tur, jag kliver av på ettan. Ja, jag tror det. Du har visst gjort. Nej. Bara 1-4. 1-4, 4-0 har tagit. Nej, men det stannar på ettan. Det var inte hela vägen. Så. Får jag ta en kille? Jag ska inte lyssna på maskin, men det var... Okej. Tror på 3 också. Tror på 3? 3, ja. Nej, det var inte så bra. Men får man trycka nu till så att de kan flytta på det? Det finns ingen dörrknapp här. Nej. Det är där jag ville haft för att kunna lyssna på. 82. Nej, sin är i tur. We're gonna ride this all the way. Let's go to the fourth floor. Is this really from 1992? Yeah, at least it says 82. So I guess it must be 1982. I think this is the first one. And then to the first floor.